I dagens video kommer jag prata om Nicholas White, mannen som blev instängd i en hiss i hela 41 timmar. Jag ska berätta allt om vad han tänkte och gjorde när han var instängd, och jag kommer visa upp klippen från övervakningskameran som var inne i hissen, så ni kommer få se allt med egna ögon. Denna video är hur som helst inspirerad av temat som jag har på dagens podcastavsnitt, och det är nämligen inlåst i ett trångt utrymme. I dagens avsnitt, en berättelse om Harry som blir instängd i en båt medan den sjönk. Jag tänkte bara att detta, det är slutet. Nu dör jag. Och en annan berättelse om Vanessa som tog ett dumt beslut i en grotta. Jag hade väldigt svårt för att ta det lugnt. Gråten trängde sig på och jag började hyperventilera. Detta är podcasten Do You Wanna Play a Game med mig, Joy, där en berättelse är sann och en är falsk. Så om du vill höra fler berättelser om att vara inlåst så bör du lyssna på senaste avsnittet av min podcast Do You Want to Play a Game. Men nu tycker jag att du ska gilla denna videon och trycka på prenumerera. Tack så jättemycket förresten för 132 000 prenumeranter. Det betyder verkligen jättemycket för mig. Och ja, låt oss nu pusha vidare till 133 000 prenumeranter. Woo! Men nu tycker jag att vi kör igång. En kväll den 15 oktober år 1999 hände en riktigt skrämmande sak en man i 30-årsåldern. Hans namn var Nicholas White och han jobbade i en väldigt hög byggnad i New York. Under en av hans raster så lämnade han hans kontor som låg på en av de högsta våningarna. Han skulle nu ta sig ner till markplan för att sträcka på benen och för att röka en cigarett. Efter en uppfriskande nikotinkick så gick han tillbaka in för att ta sig upp till sitt kontor på 43:e våningen. Han valde att gå in i en av byggnadernas expresshissar som gick mycket snabbare att ta sig upp med då de hoppade över alla våningar innan våning 39. Den gick alltså direkt från markplan till våning 39 och sen uppåt. Nicholas tyckte att det var väldigt bra att de hade installerat dessa expresshissar eftersom att annars skulle det ta väldigt lång tid att ta sig till våning 43 eftersom att hissen hade stannat överallt på de lägre våningarna hela tiden först. Så Nicholas ställde sig i en av expresshissarna och tryckte på våning 43. Men på vägen upp så stannade hissen oväntat. Så Nicholas höll in larmknappen en stund och väntade. Men ingenting hände. Han kollade sig omkring. Det fanns ingenting han kunde göra. Det fanns ingen liten text han kunde läsa någonstans, ingen nödtelefon och inte ens en spegel som man kunde spegla sig i. Så han väntade en stund till. Liksom, hur länge skulle det kunna ta för någon att märka att hissen inte fungerade? En timme? Halvtimme kanske? Tyvärr visade sig att det skulle ta mycket längre tid än så. Tiden gick, men ingen kom. Nicholas började nu bli desperat, så han försökte att öppna hissens dörrar med hans bara händer. Han planerade förmodligen att klättra ner i hissaxeln som i Die Hard. Men när han väl lyckades öppna dörrarna så möttes han av en stor, hård betongvägg som täckte hela öppningen. Och på väggen stod siffran 30 inkarvat. Och det var ju det som var grejen med de här expresshissarna. De stannade inte på de lägre våningarna, vilket också innebär att det inte fanns några öppningar på de våningarna, utan bara väggar liksom. Över och under honom fanns alltså bara flera våningar av hård betongvägg. Nicholas hade inget annat val än att stå där resten av dagen. Sen blev dagen till natt och natten blev till morgon. Även dagen efter det stod han och väntade i en evighet. Som sagt så var Nicholas fast i den där lilla metalllådan i 41 timmar. 41. Och såklart på den olycksbådande våningen 13.
inte över och inte under, utan han var på våning 13. Med sig hade han inget annat än hans plånbok, några tändstickor och hans cigaretter. Ingen mat, inget vatten, ingen toalett och ingen indikation på att någon gjorde någonting för att försöka få ut honom därifrån. Allt han kunde göra var att gå runt i total tystnad. Han hade såklart hållit ner larmet så länge som möjligt, men den ständiga ringningen som kom med det här larmet gjorde så att han fick hörselhallucinationer, så han var tvungen att släppa det. Han började nu oroa sig över att han aldrig skulle bli hittad, eller att han i alla fall skulle bli hittad när det var för sent. Och nu kanske du tänker så här, vadå, hade de inte övervakningskameror i hissen eller något sånt där? Åh jo, det hade de, jag antar bara att de inte hade någon koll på dem. Hela Nicolas tid i hissen blev inspelad och dokumenterad. Jag har faktiskt det klippet, en väldigt snabbspolad version of course, för annars hade det ju varit hela 41 timmar långt och det hade inte varit så bra. Men vi ska ta oss en liten titt på det om en stund. Först så tänker jag bara berätta lite om vad det är Nicolas håller på med inne i hissen, så ni fattar vad det är ni ser när vi väl kollar på klippet. Han försöker några gånger klättra upp ur luckan som finns i taket av hissen för att ta sig ur hissen då, men den luckan var låst. Han öppnar flera gånger upp dörrarna som om han tror att där helt plötsligt ska stå något annat än en betongvägg. Vissa gånger så öppnar han dock för att kissa ner för betongväggen. Sen så lägger han även sig på marken för att sova och underhålla sig själv och lite sånt där. Men nu så kollar vi på videon. Det som är mest skrämmande i den här berättelsen är ju lätt att ingen av säkerhetsvakterna la märke till att det var en man i en av hissarna som frenetiskt försökte ta sig ut i nästan 2 hela dygn. Hela 5 skift för säkerhetsvakterna hann passera innan någon äntligen märkte att, vänta en sekund, där är en man som sover på marken i en av hissarna. Detta gör ju en väldigt orolig att något liknande skulle hända en själv. Det hade ju verkligen inte varit roligt alltså.
Det hade nog i och för sig varit aningen lättare att ta sig igenom något sånt idag, eftersom att man har sin mobil och man hade bara kunnat liksom vara på den och underhålla sig själv. Eller till och med ringa någon om det nu hade varit täckning i hissen. Men alltså, usch. Tänk att sitta instängd sådär i 41 timmar. Utan mobil, utan mat och vatten, toalett, underhållning, whatsoever. Alltså, åh nej. Hur som helst. Till en början så trodde säkerhetsvakten som upptäckte Nicholas att det var en tjuv som hade smugit in i hissen och fastnat där inne på något vis. Så han började tala ut i mikrofonen som ledde till högtalaren i hissen och frågade vad det var som pågick. Efter att Nicholas insåg att det inte var Gud som talade utan att det var en idiotisk säkerhetsvakt så visade han upp sitt stämpelkort mot kameran som bevisade att han jobbade på platsen. Då skickade de ut en mekaniker med detsamma för att befria honom från hans fängelse. Och till och med då så kunde inte personalen göra rätt för sig. När hissen började röra på sig och dörrarna öppnades och Nicholas kunde se längre fram än 2 meter på hela 41 timmar så möttes han av att personalen stod och väntade på honom vid fel hissdörr. Han gick alltså ut och såg personalen stå och vänta längre bort vid en annan hiss. Så de kunde inte ens kolla upp ordentligt vilken hiss de skulle välkomna honom vid. Efter detta stämde Nicholas företaget och blev därmed avskedad. Utredningen blev väldigt lång och fallet drogs ut i hela 4 år. Nicholas, som nu var hemlös, fattig och arbetslös, nöjde sig till slut med en väldigt liten summa pengar som skadestånd. Exakt hur lite det var är dock inte avslöjat, men det var lite. Han fick inte ens rätten till att sälja sin egen berättelse som en kille som fastnade på en flygplats en gång fick göra. Han sålde sin historia till ett filmbolag och tjänade därmed massor med pengar och det var till och med så att Tom Hanks spelade huvudrollen. Filmen heter The Terminal och är regisserad av Steven Spielberg, så ja. Jag behöver inte säga något annat än att den här filmen måste ha varit en succé. Men Nicholas däremot, som jag har berättat om i den här hisshistorien, fick inte rättigheterna att sälja sin berättelse, så han tjänade inte ett enda öre på den här hemska berättelsen. Det var allt för den här videon och allt om Nicholas White som satt fast i en hiss i hela 41 timmar. Alltså, hur sjukt? Det känns som att vi har lite bättre så här förutsättningar för att inte hamna i den här positionen idag, som är tur, för att jag vet inte vad jag hade gjort. Alltså fy fara, jo. Alltså det kan ju faktiskt fortfarande hända, för att vissa personer har ju inte sina mobiler på jobbet och vissa personer har väl inte ens mobiler antar jag, men jag sitter ju typ fast med den här, så att jag tror att jag hade nog klarat mig. Bara jag hade haft täckning, annars hade det varit RIP for me. Ja, jag är beroende av telefonen. Inte lika mycket som för typ 2 år sedan dock, men ja. Och glöm inte nu ifall ni vill lyssna lite mer på såna här berättelser, fast som kanske är lite mer rysande eller rysliga, så kolla in min podcast You Want to Play a Game, för där har jag 2 riktigt alltså så här nerve-wracking historier just nu, så kolla in min podcast. Men det var nog allt jag hade att säga för den här gången faktiskt. Glöm inte att du är bäst och att jag älskar dig. Hej då!